Hola, Felicia Bergström här och välkomna tillbaka till en ny deep talk. Idag hade jag tänkt att skälla på er igen. Jag är så trött på att behöva göra de här videoserna. För att det har gått över gränsen, det är nog nu. Hur många gånger ska jag och till och med andra youtubers behöva säga ifrån? Vi har en så pass öppen och ärlig relation så att jag tycker liksom någonstans att vi kan också lyssna på varandra. Men i det här fallet gör inte alla människor det, och det blir jag så irriterad på. För det förstör inte bara för allihopa som tittar, det förstör för mig, det förstör för så mycket människor runt omkring. Det jag vill poängtera i den här videon också, att det här är mina åsikter. Det finns säkert jättemånga youtubers som håller med mig, men kom ihåg att det här är mina ord och de kommer från mig och ingen annan. Först och främst, sluta ring mig. Jag vet inte hur många gånger jag ska behöva säga det. Mitt nummer är mitt nummer. Och jag har tagit bort det från hela internet av en anledning, för att liksom det är endast till för dem jag känner och jobb och min familj. Jag vill inte ha 40 000 samtal om dagen och svara, och så är det liksom nej, alltså nej, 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 nej. Och jag förstår inte vad det roliga är, för att när man ringer mig, jag blir bara sur till slut i telefon och faktiskt beter mig ganska illa tillbaka. Alltså jag blir irriterad, jag kan låta fett sur och otrevlig, för det är sån jag kommer att bli. Det är också något jag vill bara säga, det här riktas inte till alla som följer mig, absolut inte. Utan det finns några människor där ute som jag inte riktigt, jag vet inte om allting går in här ibland. Åh oh gud, jag förstår det samtidigt som att jag blir galen på det. Allt som händer ute kring YouTube nu är så negativt. Och det är en rolig atmosfär. Jag själv börjar tycka att YouTube är inte roligt längre. Och det suger. Och när ni ringer mig ut för tag på mig, så ringer ni min familj. Och det är inte heller okej, bara för att jag har valt att göra YouTube, hade dock ingen aning om att det skulle bli så här stort, så har de inte signat upp någonting på samtal och du vet. Det är ju bara så konstigt i min familj, låt dem vara, ring inte mina vänner, ring inte alls. För helt ärligt, jag vill inte prata med någon jag inte känner. Och återigen, när ni ska ringa mig, så liksom mitt nummer är borttagen från hela internet. Ni kan inte få tag på mitt nummer. Ja, men vad gör ni då? Jo, då ringer ni alla andra Felicia Bergström som finns på eniro.hitta.se och alla de här sidorna. Jag fick ett mail senast för någon dag sedan av någon som heter Felicia Bergström som var skitförbannad. Hon sa, det är jättekul att du har, som hon sa, fans. Jag gillar inte att använda det ordet. Men de ringer och stör mig och väcker mig på nätterna när jag ska upp till jobbet och jobba, och hon är så trött på alla de här samtalen. Och det är inte okej, och det är inte bara jag. Jag vet att Therese också har pratat om det här i en video. Anledningen till varför jag tar upp Therese är för att hon faktiskt också har pratat om det här öppet. Och det är inte okej. Ni kommer inte få tag på mitt nummer, får ni tag på det, don't call me. Och ring inte andra Felicia Bergström, och ring fan inte min familj heller. Och sen är det folk som tar det steget längre. Förutom att man ringer mig och andra människor, så kommer folk hem till mig, står utanför mitt fönster hur länge som helst och stirrar upp och väntar på att jag ska komma ut eller någonting. Står och tjuvfotar min lägenhet, ser om jag syns i lägenheten. Och det är så jävla obekvämt. Det ni måste förstå är att det enda stället som jag har, som är min privata zon, där min familj kan liksom, ja men ni vet, det är privat ställe liksom, det här är mitt hem, det är mitt hem. Det här jag känner mig trygg, jag vill inte ha massa människor som jag inte känner utanför, som står och stirrar, som fotar och allt vad det nu är. Vill jag gå naken i lägenheten, då ska jag kunna göra det utan att det står folk utanför. Utan att det står folk utanför balkongen och skriker. Utan att det kommer folk springandes i trapphuset hela tiden. Utan folk som kommer och liksom, som de har gjort hos tre, ställa saker utanför dörren och slänga in i brevlådan. Det är jättegulligt folk vill ge mig saker, det är inte det det handlar om, jag är inte otacksam. Men det finns en postbox man kan skicka sakerna till. För jag vill inte ha folk som jag inte känner hemma hos mig. Och jag tror ni förstår vad jag menar, det är jätteobehagligt. Även fast jag inte tror att ni skulle göra mig illa, så är det så otroligt inkräktande på mitt privatliv. Och jag hoppas kan... Jag förstår att många av de här människorna som gör såna här saker är väldigt unga också. Men någon respekt måste det finnas någonstans. Och jag har sagt ifrån så många gånger, och så många andra också gjort det. Och därför förstår jag inte vad det svåra är att bara lyssna. Och faktiskt backa och inte göra de här grejerna. Det jag kommer att börja göra är, om folk inte lägger av och folk står här utanför och skriker och väntar, jag kommer att börja ringa polisen i sådana fall. För det har gått så långt att
Min familj känner sig inte trygga hemma. Min familj känner sig påträngda hemma. De kan inte göra det de normalt gör. Och de kan liksom inte, nej. Det, alltså, när det går ut över min familj också så blir jag så otroligt jävla förbannad. Jag blir frustrerad, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Och jag vet inte hur många gånger på vilket sätt jag ska förklara för er som gör det här att det är inte okej. Och sen tänkte jag ta upp, det är jättemånga som har frågat mig, vad tycker du om det som hände Therese? Just att det var någon som ringde hennes mamma och berättade att Therese hade dött i en bilolycka. När jag såg den videon, alltså jag blir så jävla förbannad. Jag sätter mig in i den situationen själv. Om min mamma hade fått det samtalet, alltså nej. Alltså jag, oh, det är så inte okej. Jag blir så jävla, alltså oh my fucking god. Alltså förlåt, den människan som har gjort det, jag hoppas du ser den här videon. För du som gjorde det, du är dum i huvudet. Någonting fattas här uppe, för att man gör inte en sån sak. Det är inte roligt någonstans. Fattar ni den paniken hon gick igenom? Fattar ni paniken om ni skulle få ett samtal och bara, hej, jo, dina föräldrar har dött. Tänk er in i den situationen. Det är så jävla stört, man håller inte på så här. Hela den här YouTube-världen håller på att fucka ut totalt. Det är inte ens roligt att vara på YouTube längre. Och jag tror att ni märker av det också. Jag har tröttnat som fan på YouTube. Och det gör så jävla ont att säga det, för jag älskar YouTube, jag har alltid älskat YouTube. Jag vill inte lämna den här plattformen. Men jag har börjat tveka och ifrågasätta mig själv och mina värderingar, om det är värt att vara kvar. Det kanske är lättare att jobba på ett vanligt jävla jobb och bara försvinna ifrån hela den här medievärlden. För jag vill aldrig ha det samtalet. Jag vill aldrig att min mamma ska ta emot det samtalet som Therese mamma fick. Det är så jävla vidrigt. Och människor som sen sitter och bara, ah, men ni får förvänta er det här, för ni är offentliga människor. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll om jag lever mitt liv, en stor del av mitt liv, på internet. Jag är precis likadan som du där. Och det försöker jag få folk att förstå. Jag vill bli mer personlig, jag vill att ni ska inse att jag är precis likadan. Jag skiter som vilken annan människa som helst. Jag kan vara magsjuk vilken dag som helst som alla andra. Jag kan ha en riktigt jävla dålig dag och sitta och grina mig till sömns, vilket jag har gjort så många nätter de senaste månaderna, för att mitt psyke pallar inte mer. Jag är precis som alla andra. Det är inget speciellt med mig, det är inget speciellt med alla andra mediamänniskor generellt, kändisar, artister, YouTubers. Vi alla är inte mer än kött och blod. Vi människor, inget mer än det. Och jag har aldrig satt mig i den positionen att jag tycker att jag är bättre än alla andra, eller att jag är känd eller någonting. Absolut inte. Det här är bara en värld som råkade bli min verklighet. Och förstår det när ni tittar på alla YouTubers, att det är inte alltid, alltså, ni får inte se allting. Och ni kommer aldrig få se 100% av mitt liv. För att jag vill också ha vissa delar privat. Där har jag inte pratat om min pappa, för att jag har bestämt mig för att det är för privat att prata om. Och det vill jag ha för mig själv. Och plus att det gör så jävla ont. Som sagt, den här videon riktar sig inte mot alla människor som följer mig på mina sociala medier. Och jag förstår att det finns väldigt mycket unga människor där ute som också kanske inte riktigt förstår i första hand. Men till dig ber jag nu, att som har funderat på att ringa YouTubers eller mig eller komma hem till folk, gör inte det. Så länge inte någon har sagt att det är okej att man kommer hem till någon eller att någon ringer, då är det okej. Men så fort någon inte har sagt någonting, eller som i mitt fall, jag vill inte. Snälla, kan du bara då lyssna och sluta göra de här grejerna. Som sagt, fortsätter det så här, atmosfären på YouTube är inte den roligaste. Jag vill verkligen vara kvar på YouTube. Jag vill göra mitt bästa för att göra er glada. Jag vill också visa mitt riktiga jag när jag inte alltid är glad. För det är jag inte. Jag är verkligen inte det. Men jag vill också sprida glädje till er. För jag vet hur många som mår generellt dåligt, som man gör i många av er ålder. På ett sätt så är jag en förebild. Men på ett annat sätt
så vill jag inte vara det, för att jag är inte felfri. Men det största jag får be om, liksom, kom inte hem till mig, ring inte mig, ring inte andra Felicia Bergström, lägg inte saker i min brevlåda, inkräkta inte på mitt liv. Och läs mellan raderna, det finns så mycket mer än vad ni får se i videos. Och det här är någonting som jag vill prata om generellt, men varje gång jag ser en offentlig människa, vem det nu skulle kunna vara, så är de precis likadana som er. De har dåliga dagar och allting. Jag vill inte skälla på er och mer. Alltså den relationen vi har är ganska öppen. Ni skäller på mig när ni tycker jag är fel, och jag skäller på er när jag tycker att ni är fel. Desto mer sånt här det blir, desto sämre mår vi, desto sämre kommer ni må. Ni kommer inte få det materialet ni vill ha. Therese avslutade sin vloggmånad. Vet ni hur ledsen jag blev? Jag älskar hennes vloggar. Alltså det bästa som finns på YouTube just nu i mina ögon. Och det förstördes för att det är en idiot där ute som fuckar till det för alla. Och det är så det kommer fortsätta. YouTubers kommer, och jag framförallt kommer att skära bort saker. Jag vill inte ha med den här skiten att göra. Jag vill verkligen inte det. Och kommer jag vara tvungen att komma tillbaka hit en gång till och skälla, då kommer det inte finnas mycket kvar. För då kommer jag stå här och skrika som en jävla idiot, så att jag inte orkar någon mer. Och jag vill inte göra det. Jag hoppas att ni förstår det jag menar. Jag tror att ni förstår. Så återigen, allt det jag har tagit upp, jag vill inte. Och när jag är på stan, ni får jättegärna komma fram till mig och fråga om en bild eller bara snacka, så länge jag har tid. Har jag inte tid så kommer jag att säga till, bara om jag hinner inte just nu, förlåt. För jag har inte tid alla gånger heller, men jag vill att ni kommer fram till mig på stan istället för att tjuvfota. För att jag vill liksom träffa er, jag vill få ansikten, för ni är bara siffror. Ni är en siffra på min kanal, vi har över 163 000 människor. Och det är en siffra, jag vill se allas ansikten så gott det går. Och vissa dagar på stan så vill jag bara poängtera det också. Folk bara, ah, men du verkade sur när jag kom fram till dig. Nej. Jag var inte sur. Jag kanske hade en dålig dag, jag kanske hade mycket att tänka på. Och hur jag ser ut, för jag ler inte så här hela tiden när jag går runt. Nej. En Felicia som oftast när jag är koncentrerad eller bara inga ansiktsuttryck ser ut så här. Jag ser fett förbannad ut. Ja, det kanske jag gör. Jag kanske ser elak ut. Jag vet inte. Men det betyder inte att jag är sur eller någonting, utan vad som helst kan finnas i mitt huvud. Men det skadar inte att komma fram. Om det inte är så att jag går och gråter på gatan, då borde man inte komma fram. Men jag tror inte att jag skulle göra det. Ni fattar grejen. Jag älskar er. Jag gör verkligen det. Men nu är det dags att ni och jag börjar bygga en respekt gentemot varandra. Jag hoppas att vi ses i nästa video och att ni inte blir allt förbannade på mig, för att jag älskar er. Jag gör verkligen det. Så ses vi i nästa video. Bye.